en rad intervjuer med dig nu. Jag har liksom läst på lite om dig. Och jag har märkt att ibland i intervjuer så är du väldigt liksom vänligt inställd och hjälpsam i intervjuer. Mm. Och ibland är du lite mindre hjälpsam. Jag ska visa ett exempel på när du var intervjuad av Alexandra Pascalido. Du hade ett sätt då under flera gånger i intervjun att bara inte svara på ett par sekunder, utan bara titta frågande på vederbörande. Och när jag ser det här, då tänker jag, då lever jag ju med in i det här. Då känner jag ju för Pascalido i det att man vill inte ha din häpna blick som säger så här, är du dum i huvudet? Vi tar en titt, så här såg det ut när Christer blir intervjuad av Pascalido. Vad tror du är liksom den primära konflikten i den här människan? Priset på en människa handlar så mycket om den här pengar. Så vad skulle du vilja säga om synen på människovärdet? Ja, men det är fruktansvärt, Christer. Det finns ju många exempel som helst från den här intervjun. Vad är det du gör det här? Du psykar ut henne, eller? Vill du att hon ska bryta ihop? Eller? Nej, alltså det var första gången jag träffade henne. Jag blev så överraskad. Nu ser man ju inte det här. Det här är ju bara klipp. Inget. Jag var så överraskad över att hon verkade så illa påläst. Ja, okej. Okay. Alltså faktiskt, och hon frågade frågor som inte fick något innehåll för mig. Ja. Jag fattade inte vad hon frågade. Ja. Det är svårt också att fråga, vad tror du om de mänskliga rättigheterna? Det var ju ja, svårt exakt, att svara på. Ja. Alltså så allmänt hållna. Ja. Och det där liksom, jag gjorde en sån där. Och då tycker jag, alltså det är verkligen inte psyka ut henne, utan det är precis, jag är precis så överraskad som jag ser ut. Men det är total förvåning du uttrycker det. Total förvåning. Och jag vet att vi snackade tidigare om att jag gjorde en intervju med Stina Dabrowski, ja, som skulle vara en timme. Och hon är ju en jättebra intervjuare. Mm. Och då var första frågan så här, vi skulle ses hemma hos mig. Och intervjun skulle vara en timme. Och jag var väldigt påläst och tänkte, den här intervjun ska jag verkligen göra bra. För det är hon värd. Mm. Och så satte vi oss ner där och så säger hon så här. Första frågan är så här. Ja, vad anser du om kärleken? Jag tänkte... Vad skulle du svara om jag frågade dig om det? Jag skulle inte vilja ha den där blicken. Nej. Och från och med det sen så liksom hela intervjun spårade ut, för hon hade svårt att vinna mig tillbaka. Ja. Men vad var det som hände med henne då? Ville hon visa att hon var intellektuell och djupsinnig? Det var därför hon la sig på fel nivå då? Eller, alltså... Jag vet inte, vi har pratat om det efteråt. Hon har ju skrivit om det också. Jag läste om det, ja. Hennes katastrofintervju nummer ett. Där. Ja, och jag var väldigt glad för att hon själv tyckte att det var en... För jag gick och bad det där i väldigt många år. För jag tog skammen själv. Jag tänkte... Du bar skammen? Nu. Jag bar skammen själv. Ja, så ringde hon upp efter 3 år och sa... Och jag undvek henne, jag träffade henne på filmpremiär och sådär och tänkte liksom, nej jag hälsar inte, alltså jag gör inte det. Så nej. Ringde hon upp och sa såhär, hörru du, den här intervjun, ska vi prata om det? Och jag bara, åh, vad jävla skönt alltså. Ja, jag kommer. Ja. Och då hade vi hade faktiskt samma idé om varför det hade gått så fel alltihopa. Sen var det så tittade vi på intervjun. Och det var faktiskt ganska bra. Ja. Det var faktiskt ganska bra. Men för att det skavde kanske då? Ja, för att den skavde. Mm. Och då tror jag också hon tvingades, som är väldigt professionell, tvingades till andra saker. Ja. Och jag tvingades också, för det finns också, jag är ganska verbal. Mm. Och ju mer du snackar, ju mer försöker du också dölja. Mm. Det finns ju ingenting som ser så bra som egentligen att vara tyst. Nej. Så det tänker jag försöka med.